Jag måste säga att jag tycker nästan de här var sötare än första gänget. Var de inte där? Eller har vi glömt? Jag tyckte de hade en mycket gulligare färg. Oj! Nu kan du ta bort dem. Nej! Kan man kalla det vingar ens? Du ska rida på dem. Håller jag på och bygger lite varstans, dels på hönshuset
Som ni ser längst där borta där gröna presenningen är, där kommer hönshuset vara. Här ska ju ett växthus gå rakt ut och gå rakt ut här. Så nu har jag börjat gräva hål i backen. Jag tror det är 3 och vad kan det vara? 3,30 dit ungefär. Och så ska det gå ut hit och gå ner ända till 2 meter. Och sen har jag lite tankar, men det återkommer jag till. Här är en grop. Och här. De här plintarna som jag har här tänkte jag skulle komma till nytta. Till pelare. Så, 4,5 meter ut. En i varje hörn. Det är vad jag ska göra i sommar. Sen är tanken att här från den här pelare så ska jag gå ner ända, ska vi se, ja det är ungefär dit. Så fortsätter jag växthusen ner dit. Sen kommer det här carporten, kommer jag riva den och så kommer jag, den hänger ihop med växthuset. Kan jag gå ut utan att komma i snön och så in i garage och åka iväg. Så, och carporten kommer även vara verkstad. Och lite verksamhet som jag tycker är kul. Nu ska vi se skillnaden. På en liten och en stor. Nu ska vi se vad de stora säger. Ska inte låta den picka av dem. Det kan vara under ljuset. Vad säger ni om den här? Han var här för 4 veckor sedan. De hackar på mig men inte på fågeln eller på lilla kycklingen. Oj. Vad tycker ni? Då vill jag att ni ska se här. Här ser ni skillnaden. Se. Ja. Ni gör ingenting mot lillfågeln. Det var lite roligt att se. Jag trodde fåglar skulle picka på någon som var mindre. Det gjorde ni inte. Ni var snälla fåglar. Ja. Så små var de. Så här små var de. I handen. De hackar bara lite på mig. Ingenting på lilla. De pickar lite på näbben på han. Vet inte om det är ett beteende. Och ge dem mat.
Nu tror jag du pickade på han. Det var inte snällt. Nej, det var inte snällt. Ja. Då har ni fått träffa dem. Springer efter. En vill krypa in här. Den pickar på mig.